Välkomna tillbaka mina vänner. Idag så ska vi göra en video där vi köper lite mer grejer i version 2. Just nu testar jag den här fina flygplanet som är rätt så dyr. Men det är inte den bästa flygplanet, säger de. Det är inte den snabbaste heller, men jag tycker den är jättefin. Det är en schweizisk flygplan. Jag minns inte vad den heter, det är något med 21. Men jag tycker om den. Den är jättebra. Jag kan se hur det ser ut där inne. Wow! Snacka om stridspilot. Titta. Hur jävla coolt som helst. Riktigt, riktigt coolt. Wow. Ja. Nu är det några timmar kvar av summiten Forever Ferrari. Jag har gjort det bästa jag har kunnat. Jag har en ranking som är guld för närvarande. Jag har plats 3811. Och jag behöver 7000 poäng till att komma vidare till premium. Eller platinum. Men jag har faktiskt grindat rätt så mycket. Ni ser själv. Jag har verkligen maxat alla mina skills. Mina körkunskaper, men jag kan inte göra bättre. Mina delar till bilarna är inte så bra, men det är ingen fara. De här däcken har jag varit ute hela veckan efter. Jag låg på platinum de första 4 dagarna. Sen de sista 3 dagarna, vad hände? Pom ner, pom ner, pom ner. Till slut hamnade jag på guld. Men det gör inget, jag får en gratis Ferrari F40 LM som kostar annars ganska mycket pengar som jag sparar. Till nästa vecka har vi en rätt så tråkig summit tycker jag. Man vinner rätt så coola prylar förutom de där som är på guld, legendary parts. Det ska vi lätt kunna kamma hem. Jag tror inte att folk kommer liksom grinda för just dessa prylarna, men vi får se. Veckan därpå, 27 maj, kommer en stor uppdatering igen där vi kommer få något som heter Hobbies. Och där kommer man kunna få 100 nya challenges och man ska tydligen samla på några bilar. Det är det de har kommit ut med just nu. Vi får se när vi kommer dit. Sen har vi Night Fever där jag gärna vill vinna Lotusen. Visst, jag kan satsa på Platinum så som jag gjorde på denna här Forever Ferrari. Men jag kan inte göra bättre ifrån mig, så vi får nöja oss med det vi får. Nog om det. Nu ska vi gå och köpa lite prylar som har kommit ut. Den här shoppen uppdateras varje onsdag. Jag vet inte vilken tid, men den gör det långt före summiten slutar. Så vi ser, här har vi Hornet Queen. Och denna bilen behöver ni inte köpa i bundlen, utan ni kan köpa den separat. Men köper ni den i bundlen så får ni dessa prylarna, vilket är rätt häftigt. Rätt coola prylar. Det är rätt fräck, jag tycker vi köper den. Så har vi den bilen i alla fall, för den har jag ju. Sen har vi City Rush. Veckans summit. Där vi äger redan 3 bilar, eller 3 fordon. Det här är den bästa offroad-motorcykeln ni kan köpa, enligt mig. Performance level behöver jag få komma upp lite grann. Jag har ju bara hälften till 140. Här har vi min Chevrolet Drag Race bil. Behöver också komma upp i performance level. Här har vi en Corvette ZR1. Jag tror inte jag har kört så mycket med den. Men den har ingått i Season Pass, vilket är skönt. Så de bilarna vi kan köpa är en Ford Mustang GT Fastback från 2015. Och det är en driftbil dessutom. Det är ingen street race bil. Den var rätt så snygg. Ska se om vi kan modda den. Modda om den och kanske ändra färg. Sen får vi en street race bil Ford Mustang Shelby GT 500 som är årets modell. Rätt så snygg. Köper vi bandlen. Rätt så billigt också. Det var bara 2 bilar som saknades. Ska vi se. Sen har vi
en här som verkar inte visa en bild på sig. Men vi kan kolla den. Flaming Engine heter den här banden. Och där får du en Bugatti Chiron. En Honda S2000 Ultimate Edition från 2009. Och en Dodge Viper i driftbil. Förlåt, inte drift, dragbil. För 1,8 mille. Mm. 1,8 mille. Det är faktiskt rätt så bra pris om man tänker efter för dessa tre bilarna. Men den enda som jag är sugen på, det är mest Hondan och Dodgen. Just den här Chiron, den kommer jag få i framtiden när jag kommit till Icon Level 1000, men vi ser. Kanske köper den ändå. Jag har inte råd just nu. Bara över 400 000, något sånt. Kollar vi på Vanity. The Panther Horn. Okej, jag har aldrig haft en bil som liksom låter som en lejon eller panter, men okej. Vad är det här för något? Airhorn. Okej, så det är lite sån signalburk. Den kommer jag inte köpa. Den är bara jobbig. Och då ska vi se, Prismatic Blue Tire har vi, Prismatic Underglow har vi. De här emotesen är inte lärna att köpa. Alltså jag menar, vem ska du flasha mot? Jag menar det är liksom, du hamnar alltid i olika servrar och så vidare. Du inte kör med liksom ett helt gäng vänner, men ja. Cop Siren har vi, Arctic Tire har vi. Blue Tire har vi inte, Starship Smoke har vi inte. Oj, kul nitro. Det ska vi köpa. Direkt. Den är ju skitfett. Rally Tribal Tire. Hur ser den ut? Ja, man ser inte så mycket, men det kan vara bra att ha. Så köper den med. Steam Wizard Horn. Har inte den varit ute förr? Jo visst, det är den båten. Okej, så vi har dessa grejerna. Ett blått däck också. Är vi sugna på den? Eller? Alltså det kan vara snyggt på någon bil, men jag avvaktar med den. Faktiskt, jag avvaktar med den. Vi har gått om tid till att köpa andra grejer. Jag tänkte att vi skulle pimpa vår nyinköpta bil som vi köpte från bandet. Det kan vi göra här. Glöm aldrig att sätta dit era icon points. Mycket viktigt att göra det. Då ska vi se. Det var en street race bil. Så vi ska hitta den. Den är förmodligen längst till höger. Ja, det var inte den. Inte den. Inte den. Ja, har vi den. Gud vad den var snygg. Fast det är inte den vi ska mata. Utan det här är den Queen Hornet. Eller vad den hette. Här har vi den. Alltså gud vad den är snygg. Gud vad det ska bli kul att mata den. Det är det fetaste med detta spelet, just att du låter fantasin flöda. Och sen gör du bilarna precis så som du vill. Alltså ranch är ändå rätt så fräckt, men det som jag tänkte, när man frågar folk, vilken är din favoritfärg? Jag har aldrig hört någon säga orange. Och jag vet inte varför. Så om det finns någon fet. Vita ränder. Vita ränder, det är rätt så vanligt, de här two stripes. Vad är det med folk och två vita och två ränder? Jag fattar inte det. Visst, det är liksom på
påminner om rallybilar, men kom igen, den här var wow. Riktigt snygg. Två ränder. Jag menar, sånt här är skitsnyggt. Det här är snyggt. När den ändrar färg. Sånt kan jag köpa, men liksom det här är tråkigt. Snyggt, men tråkigt. Keep calm and all hail Megatron. What the fuck? Sånt här är snyggt. Lite mer sånt här. Jag menar, det är ju perfekt passande till en sån här bil. Jag diggar dock det här. Svart med limegrönt. Det är snyggt. Nej, den där var fet. Vi köper den. Så. Och så börjar vi modda. Nu var det lite dumt att sätta på den liveryn. Man ser ju inte snaken ju, hallå. Jaja, går vi vidare. 20 styckna. Varför har den Adidas streck vid lamporna? Är det två olika filter eller kylare? Lätt. Ska jag måta sönder den här bilen faktiskt? Oj, oj, oj. White body, lätt. Rims. Jag tyckte de var feta. De här ska alltid vara i röd färg, oavsett vad. Tycker det ser fult ut med såna här minismå lampor som liksom ditskruvade. Det ser inte originalt ut, alltså. Det ser bara fake ut, kolla. Jag diggar inte det. Hårdgivel, lätt. Skirts. Oj, oj, oj. Eller? Nej, det passar inte riktigt in. Vi fortsätter. Okej, nu tar whiteboardin. Gud, vad jobbigt. Vi kör den. Vi har white body på den andra också, eller hur? Den tar den bort. Vi kör så. Vingarna då? Såna här vingar tycker jag inte om, jag vet inte varför. Den här var också snygg, den följer bilen. What the fuck? Ram. Åh, han var så snygg. Men den här tar vi. Wow. Jag diggar mer när den hade svart detalj. Men jag diggar mer avgasröret, att den är liksom blåaktig. Okej. Vi kör. Detta var inte dumt heller. Inte alls. Gud vad cool bil. Jag köpte sjön. Inuti, vilken färg. Alltså det där var inte bra. Åh nej. Ser ni gott folk? Det ska inte vara rakt där, hallå. Folk kommer skratta.
Nej. Nej, vet du vad? Jag måste ta bort den här liveryn. Nej, det måste jag inte alls. Skitsamma. Det är inte så att folk kommer kliva in i bilen och bara, oh shit, varför har du målat och rakt där liksom? Nej, nej. Alltså egentligen grått, det är jättetrist färg. Det är det. Men... Men jag tänker behålla den. Okej, den ändrar från kolfiber till bara slät svart. Vi använder kolfiber. Se om vi har någon fett vanity. Jag vet vilken, den vi köpte idag. Oj, oj, oj. Gud, vilken tuff bil. Vilken tuff bil. Den ska vi faktiskt testköra direkt. Så. Se hur det ser ut. Wow. Den låter skitfint också. Den tarvar ingenting, utan den är så smuk. Den är så fin alltså. Fan ju. Den är så fan. Nej, den här bilden är ett kap, ska ni veta. Köp den direkt. Gå in och köp bandeln eller köp den här bilden separat. Den är nice. Men i alla fall, jag tackar för att ni har kollat på den här videon. Jag har inte laddat upp under veckans gång. Det är för att jag har haft mycket att göra. Men gilla videon. Kommentera gärna ifall ni vill se någonting annat. Eller om ni tycker att videon är okej, bra. Ni får ha det gott, mina vänner. Hej då!